Stämningen på skolan är bra. Därför vi har mycket kul tillsammans. Ja, en kommunikationsklass är att man jobbar mycket med datorn, redovisar saker man har gjort själv, fakta. Ja. Och sen jobbar man mycket med en sån kanon och visar bilder och sånt. Man ska lägga en sak under någon sån kamera eller vad det är så kommer det upp på en sån stor bild. De fem R:en betyder mycket och om man följer dem då lyckas man i livet. Följer man inte R:en så går man dåligt. Ja, det är ju våra så kallade ordningsregler. Att det ska vara enkelt och alla ska förstå vad som menas. Rätt tid, rätt plats. Rätt saker med sig, alltså rätt material och rätt fokus. Och respekt. Respekt är att visa hänsyn till andra och vara snäll mot andra. Man får respekt för att ge respekt. Vad är det som är roligast med att dansa på skoltid? Att man lär sig mycket. Man lär sig nya steg och det är också roligt. Vi får lära oss liksom olika takter och rytmer. De utvecklas som individer och människor till goda samhällsmedborgare upplever jag, för att det blir en respekt för varandra och för varandras kunnande. Och när man dansar kan man inte bete sig icke respektfullt så att säga, utan man måste vara respektfull och det är ett stort värde i det. Man lär känna varandra, man kan kommunicera med varandra, alltså prata med varandra mycket mer då. Det är ett väldigt bra sätt att lära känna varandra. Lärande centrum är tre lokaler som vi har vägg i vägg. Och det är datasal, bibliotek och filmsal. Det är praktiskt på så sätt att man kan jobba med olika saker men ändå sitta nära varandra. I biblioteket och i datasalen kan man leta efter information medan man redovisar och visar upp vad man har gjort i filmsalen. Alltså det bästa med att gå här är väl att man vill få in det här att alla känner alla. Liksom. Det är, man, alltså, om man har gått här ett bra tag så vet man vem alla är och alla är schyssta. Så, liksom.